Ja, ni vet när det är sommar och semester. En del saker försvinner, men kommer tillbaka. Och en del saker rullar på som vanligt. En sak som tar en liten paus, det är Marcus Svara förklara under lördagarna i alla fall. Ja. När du är borta. Ja. Sen så kör vi igen till hösten. Eller ja. Men det vi ska prata om idag, Marcus, det är mycket det som kommer från och med imorgon. Nämligen Almedalen, den stora politiska händelsen i sommar, får jag väl säga. Just det. Dock utan Stefan Löfven. Ja. Men du, vi tänkte att vi skulle ta lite tempen på partiledarna inför politikerveckan på Almedalen. Precis. Ja. Kolla in temperaturen här på partiledarna som är centralfigurerna. Ja. De poppar upp här som små trädgårdstomtar och gräsmattan. Ja, de gör det. Herregud, det är bra gödning där i Almedalen. Och frågan är, vem är det som är hetast och vem är det som är kallast? Ja. Det är ju sista Almedalen innan valåret drar igång. Ja. Och först kan vi ta en titt, Jesper, på den stora grejen som har hänt i partipolitiken i Sverige så här långt 2017. I enskilda sakfrågor är vi beredda att söka stöd från alla partier där det finns förutsättningar att komma överens. Nu slutar vi utesluta Sverigedemokraterna ifrån den möjligheten. Vi inte kommer att bilda någon regering med aktivt stöd av Sverigedemokraterna. Det innebär att vi inte vill inleda något samarbete med Sverigedemokraterna. Nu måste tonläget dämpas. Nu måste företrädare för olika allianspartier dämpa sig och ta sig samman. Det här ger intrycket av ett moderat ledarskap som totalt har tappat sin kompass. En annan grej som jag också tror vi kommer få höra en hel del om under Almedalsveckan. Ja, det handlar om de kanske 8 mest dramatiska sekunderna i Sverige på många, många år. Sverige har blivit attackerat. Allt tyder på att det här är ett terrordåd. Och låt oss börja här, Jesper, med Jan Björklund. Ja. Och det är så, nu måste vi lugna oss, sa Jan Björklund. Där. Det här slog in en kil mellan alliansen på ett sätt som vi inte har sett på flera år faktiskt. Ja. Ja. Men vi kör igång här med hetast och kallast. Ja, när det gäller Liberalerna här och Jan Björklund så är det faktiskt kallt. Det är minusgrader, Jesper. Mm. Och det är så pass kallt här för Liberalerna att jag tror att han får ta och snöra på sig boxningshandskarna för en intern boxningsmatch. Vet du om jag talar om ja, då? Vi har ju Birgitta Olsson som är sugen på att kliva upp i ringen. Ja, och det är precis ett år före ett val är väl inte så här superlyckat. Nej, och det märkte man ju på hans kommentar också att det kanske man inte borde koncentrera sig på innan ett val då. Och det har han ju helt rätt i. Jag måste säga att å ena sidan så är ju Jan Björklund en väldigt, väldigt bra partiledare. Han är väldigt rolig, han har mycket humor, han är väldigt erfaren. Han är ofta bäst i debatterna. Han har väldigt många, många starka sidor. Men siffrorna för Liberalerna är ju jättedåliga. Ja, men varför är det så? Ja, det är ju så att alltså, sista mätningen 1% ifrån att falla ur riksdagen, 5 procentenheter. Så, helt enkelt så här, jag kommer ihåg Pomperipossavalet 1976 med Astrid Lindgren, eller jag kommer inte ihåg om jag läst in det. Ja. Då sa hon så här att så många procent finns ju inte när det gäller marginalskatten. Nej. Och idag har vi 8-9 partier, Jesper. Då kan ju inte alla ligga på 15-20%. Nej, så är det ju. Så att matematiken går inte ihop och Liberalerna har ju inte speciellt mycket förnyat sin politik. Nej. Fast att det gick väldigt dåligt i valet. Ja. Minus på Jan Björklund alltså. Och sedan är det Kristdemokraterna och här är det ännu kallare. Här är det iskyla. Här är det iskyla och jag tar fram här lite iskuber för att ytterligare understryka läget för KD. Men jag skulle säga det är lite samma sak här. En person som ofta går igenom rutan och som är bra på att uttrycka sig och så vidare men ligger hopplöst nere i botten i alla opinionsmätningar. Ändå var det Kristdemokraterna som sa att vi spolar dö. Och det var populärt hos många på alliansväljare. De sa också, det var ju de som också skruvade åt flyktingpolitiken först efter att SD hade gjort det. Men sen har de ändå inte lyckats komma igenom. Utan det är inte lätt att tampas med både Moderaterna och Sverigedemokraterna. Nej. Så här är det kallt. Ännu kallare där, ja. Men nu är det dags för Centerpartiet och Annie Lööf. Och här är det mycket hetare. Sommarvärme. Här är det så pass mycket sommarvärme, Jesper, att vi får förflytta oss från Almedalen till playan i Söderhavet. Skulle du inte vilja ligga här på stranden, Jesper? Det skulle jag definitivt vilja göra. Snart kanske. Ja. Det vore ju underbart. Och här är det faktiskt upp mot heta 40 plusgrader. Mm. Varenda mätning när vi har stått här på lördagarna som har presenterats under veckorna så har ju Centern ökat. Annie Lööf har ju gått som en raket i mätningarna. Ja. Och hon blir ju väldigt poppis, tror jag, nu under Almedalsveckan. Alla sliter och river i henne. Mm. Men vet du vad min hobbyanalys är? Nej. Vad det gäller henne? Jag tycker att hon har lugnat ner sig lite. Blivit tydligare, blivit lugnare. Innan kunde hon vara ganska hetsig ibland i debatter och så vidare. Jag tror att det kan vara en del av förklaringen. Hon var ju extremt ung också som blev partiledare. Ja. Alltså var det 28 år. Mm. I USA bara skrattar man ju åt den typen. Donald Trump är han 71 år. Mm. Men hon ligger ju väldigt bra till naturligtvis.
Men däremot så förflyttar vi oss nu från 75 Celsiusgrader kallare ner till eller upp till Nordpolen, för det är där isbjörnarna håller hus, och då är det ju Moderaterna. Ja. Det är ju iskallt där. Trots att det ställdes ju på sin spets här för några veckor sedan där många reste avgångskrav och så vidare, så blev det inte. Hon möblerade om lite i galleriet på något sätt. Och det här är ju ett oerhört tufft läge nu för Moderaterna. Den ljuspunkt i så fall som finns, för det är ju inte många just nu, det är ju att det skulle nog räcka med att de stiger kanske 1-2% i mätningarna, så kommer kanske istället bilden bli att nu är de på gång upp igen, för det är ju ett år kvar till valet. Det klippet du visade innan då när hon sa det här om Sverigedemokraterna, sen hon sa det så har de rasat fullständigt i opinionen. Det har gått väldigt utför. Ja. Och där är ju frågan hur de ska lösa detta nu. Det blir väldigt intressant att se i Almedalen. För Almedalen är ett sånt ställe där partiledarna testar lite nya saker. Mm. Kanske inför valåret. Och sen kommer vi till Stefan Löfven. Som inte är där. Som inte är där. Nej. Och vad leder det till? Jo, det leder till att just under själva Almedalsveckan så är det väldigt varmt, tror jag, för Stefan Löfven. Och jag ser honom faktiskt till vinnaren i Almedalsveckan eftersom han inte åker dit. Mm. Och det här är grejen, att det har blivit en bild ut hos många väljare i Sverige som aldrig satt sin fot i Almedalen. Att det är rosémingel, det är Stureplanseliten som har glidit dit. Det är liksom party, det är glitter och glamour. Och medan det händer i Almedalen, jag var han då? Då är han hemma i mina hemtrakter i Småland. Mm. Oskarshamn, han ska snacka med tjejerna och killarna där på Scania-golvet. Mm. Han ska ta den här lilla färjan över till Öland och träffa polisen i Böda Sand. Mm. Så han åker ut i verkligheten istället och får prata med vanligt folk, som han uttrycker det. Det tror jag också är smart. Däremot kan man ju säga det att nu hänger ju dessutom många journalister med. Innan han hade en dag i Almedalen, men nu får han ju täckning varje dag här, så att det kanske är ett bra PR-knep också. Exakt, och gissa vilket parti det är som har sin partidag i Almedalen den dagen som han tar lite led. Ditt. Wow. Det är Socialdemokraterna. Ja, så han är ju inte dum på det sättet. Nej, precis. Och om han är starkast i Almedalsveckan, i att inte åka dit, så är det ett annat parti som är starkast generellt sett om vi jämför med hur man har gått i opinion de senaste åren. Och det är ju Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna. Så de har det också högt upp på hetaslistan. Kanske får man svalka sig med en öl, för det har varit en framgångsrik period för Sverigedemokraterna. Och nu börjar man ju närma sig frågan, ska man vara med och stödja ett regeringsalternativ? Och där finns ju en fråga också då till Annie Lööf. Kommer hon säga ja till att på något sätt stödja någon som helst alliansregering, kanske en moderatledd regering som har stöd av Sverigedemokraterna, eller ska hon stödja en socialdemokratisk regering? Vi har ju inte fått det tydliga svaret ännu. Sveriges näst största parti, gått om Moderaterna. Jag har gjort en lång intervju med Stefan Löfven som vi kommer att se om en 10 minuter, en kvart ungefär. Ja. Där ställs ju frågan till honom om han är rädd för att de ska till och med utmana Socialdemokraterna. Ja, det är inte omöjligt, för de har ju tendens att öka lite på valkvällen. Så det blir en rysare, tror jag, till nästa val. Sen kommer vi till Miljöpartiet. Och där har det ju varit ganska så snålblåst och regn och svalt väder. Det har ju varit problem från mandatperioden, men nu tror jag, Jesper, att det är på väg in bättre väder för Miljöpartiet. Och det har att handla om att nu lyfter man ju upp miljöfrågorna igen. Och det är ju där MP är som starkast. Och vi ser också på nya mätningar som har kommit nu i veckan att svenska väljarna tycker att miljöfrågorna blir allt viktigare. Så håller de sig på det området, tror jag att det kan lyfta. Mm. Och sen det sista partiet. Det är det partiet som har min favorittemperatur på sommaren, 22 grader, lite lagom sådär. De har också puttrat på sådär rätt bra i mätningarna. Det har de gjort. Vänsterpartiet går ju väldigt starkt. Så jag tycker han är väl värd en glass att svalka sig med. Och mitt tips till Jonas Sjöstedt när han kommer på Almedalsscenen, prata om vinst i välfärd. Mm. För det är en stark fråga för Vänsterpartiet. Det är många svenskar som inte vill se vinstintressen inom äldreomsorgen eller sjukvården och de bitarna. Och där har Vänstern en väldigt stark fråga. Ja. Bra, Marcus. Som jag sa så har jag en lång intervju med Stefan Löfven här efter. Du har varit med, du ska vara med och kommentera den också. Men vi pratar bland annat om en sak som skakar om många här nu. Nämligen att Nordiska motståndsrörelsen, ett parti med nazistiska rötter kan man väl säga då, har fått tillstånd av både kommun och polis att vara på plats i Almedalen med tält och så vidare. Ja. Och vi ska bara höra vad han tycker om det. Ja. Poliser som måste hantera en ansökan om att få hålla ett möte, en demonstration, de måste hantera det enligt lagstiftning. Sen när organisationer eller andra ska ha arrangemang där man själv får välja, för ingen har automatiskt tillträde till alla arrangemang. Det tycker jag nog alla ska fundera över. Vad ger man för tillträde till en organisation som inte har till syfte att utveckla och bidra demokratin, utan att står inte ens för människors lika värde. Och dessutom ytterst skulle själv, om man fick möjligheten, begränsa demokratin väsentligt. Det måste vi faktiskt tänka till om.
Ja, han var inte glad över det beskedet. Och det är många andra som också är väldigt kritiska till detta, Marcus. Ja, jag tycker det, han är ju helt rätt ute här, Stefan Löfven. Han säger det å ena sidan att det är polisen som bestämmer hur lagen gäller. Mm. Å andra sidan ställer han också frågan till arrangörerna. För det har blivit väldans liv i luckan och en del organisationer åker ju inte ens dit. Mm. Så jag tror det är intressant det här blir Jesper att se vad händer nästa år. Mm. För då är det ju valåret. Mm. Hur kommer Gotlands kommun agera då? För de har fått väldigt mycket skäll i det här Gotlands kommun. Mm. Och det är intressant att bli att se vad händer 2018 här egentligen. Mm. Riskerar du att svärta ner hela evenemanget, tror du? Alltså jag tror Almedalen har ett tufft läge just nu. För statsministern åker ju inte ens dit ju. Nej. Också den här diskussionen. Så det blir spännande att se, för jag tror att de är lite skakade, arrangörerna. Mm. Du åker dit tillsammans med TV4s andra politiska reportrar, så det ska bli spännande att se vad ni rapporterar därifrån. Vi kommer att partiledare intervjuer varje morgon. Ja. 7.45 och sen kommer vi 8.45 och det är full fart på Nyhetsmorgon. Du, vi hinner med några frågor också, Marcus. Ja. Emilia Andersson från Linköping. Är det svårt att kommentera politik neutralt? Vad röstar du på, Marcus? Ja, det är många som skickar de här frågorna. Ja. Alltså, jag känner så här i politiken när man ska kommentera att man måste kunna utdela ris och ros till alla partierna. Mm. Och känner man någon gång att oj, där var man lite väl tuff mot Liberalerna, då kan man lite tuff nästa gång mot Socialdemokraterna. Man får liksom varva runt så här. Mm. Och sen det här vad man röstar på. Jag brukar göra så här att jag har ingen aning om hur jag kommer rösta nästa val, utan jag älskar politik. Mm. Jag har identifierat 68 politikområden som jag har skrivit upp i Excel. Jag har skrivit upp alla partierna. Så följer jag dem under valåret. Och sen blir det ungefär som professor Baltasar, du vet. Det kommer ut en formel på slutet. Så kanske man säger, va? Blev det partiet? Ja. Och så kan man följa debatterna. Jag tycker det är spännande att låtsas som att jag vet ingenting om de här partierna. Nu ska vi se vad som händer under valåret. Ja. Jag kan säga att jag som jobbar då med Marcus, jag är inte förvånad över den här processen då. Så att men, professor Baltasar-processen. Ja, precis. Ja, vi går vidare. Kjell i Edsbyn ställer frågan, varför är SD så orättvist behandlade i media? Eller är de inte det? Ja, det är också väldigt många som skickar in den här frågan. Jo, men jag tycker att under mandatperioden SD många gånger har blivit felbehandlade i media. Till exempel så här, om du har en talkshow och så kommer dit partiledare X och så är det så här gulligullfrågor, så kommer partiledare Y och då är hälften av frågorna jättetuffa. Då blir ju tv-tittarna sura. Och det finns ganska många sådana exempel. Men sen finns det också exempel på när liksom folk upplever att nu var man orättvis och så var man inte det. Man ställer tuffa frågor, så kanske man ställer precis samma tuffa frågor till Ebba Busch Thor eller till Jonas Sjöstedt veckan innan. Så det här är ju en balans. Men den orättvisa som har funnits periodvis, den tycker jag har minskat av ganska mycket nu. Mm. Och jag tror att media kommer vara väldigt noggranna till nästa val med att ha en balans där. Mm. Sen kan det vara så också att det kan vara olika frågor i fokus i olika perioder också. Ja. Då kan man kanske uppleva att ett parti blir hårt ansatt på grund av att man pratar mycket om en viss fråga som har vissa grejer som huvudfråga. Så det behöver inte vara att det är orättvist behandlat heller, utan det kan ju vara också att det är fokus i olika omgångar. Så man får titta från fall till fall ju. Ja. Så att absolut. Och sen har det ju varit en hel del skandaler med ju. Mm. Och då blir ju det på tapeten. Det var ju nu senaste veckan en ledamot som var i rätten. Mm. Hinner vi en sista fråga? Vi hinner om du gasar på ordentligt. Ja. Ann-Sofie Larsson från Göteborg. Hur dåligt kommer det gå för Moderaterna i valet egentligen? Ja, det som det ser ut nu kommer det att gå dåligt ju. Mm. Jag menar, en 17-18% är inte så bra. För då har man ju backat rejält ett val igen. Men det kan räcka, Jesper, med att AKB får 17%, ändå kan hon bli statsminister. Det beror på vad Annie säger. Mm. För om Alliansen gör upp med SD, då slår de en knockout på de rödgröna. Mm. Men om Annie säger blankt nej och istället väljer Stefan Löfven, ja, då blir det ju de rödgröna som vinner. Så det här blir en superrysare. Det lär ju spekuleras rätt mycket om det under Almedalsveckan. Ja. Jag tror inte vi kommer få några tydliga svar, men man vet aldrig. Ja. Du, Marcus, du ska få en kram. Tack för den här sommaren. Kul att se dig. Och sköt dig nu i Almedalen. Ja. Och så ses vi någon gång i slutet av augusti sen. Ja, det ser jag verkligen fram emot. Men du, förresten, du ska ju vara med och kommentera Löfven-intervjun här om några minuter. Just det. Så att det blir en kram till. En kram till. Ja. Vi ses om en stund. Tack.